Hallå, sko. Ja, ska ske. Ja, ska ske. Hallå? Ja. Befäl? Ja, jag är på väg. Jägare. Ja. Ja, jag är på jägare. Hallå? Snickare. Hallå? Befäl? Befäl? Ja. Befäl? Ska ske. Ja. Hallå? Snickare. Jägare. Redo. Nåväl. Ska ske. Is redo. Ja. Nåväl. Ja. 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 Jägare. Ska jägare. Befis majestät. Ska ske. Nåväl. Befäl? Hallå? Ja! Yes. Befäl? Ja! Ja, ska ske! Hallå, skogjägare! Befäl? Befis majestät, nåväl! Ja, befäl! Is nåväl! Ska ske, ja! Nåväl! Ska ta anfall! Redo! Nåväl! Hör nåväl! Ja! Anfall! Ska ske! Hör kungen! Nåväl! Anfall! Befäl! Det ska ske! Ja! Hör kungen! Nåväl! Han ska ske! Ja? Hallå? Ja! Jag är på väg! Jag ska ske! Jägare! Befäl? Ja! Hallå? Ja! Befäl? Ja. Hallå? Hallå? Jägare! Är redo! Ja! Nåväl! Ska ske! Ja! Ja! Jägare! Befäl? Jägare! Ja, jägare! Jag är på väg! Ja! Jägare! Ska ske! Jägare! Hallå? Jägare! Ja! Jägare! Hallå, ska ske. Befäl? Skogshuggare. Ja. Hallå, skogshuggare. Ska nåväl. Ja. Befäl? Hallå, ja. Ska jägare. Befäl, nåväl. Ska ske. Befäl, jag är på väg. Jägare. Ers majestät, nåväl. Ska ske. Hallå, skogshuggare. Befäl? Ja, jag är på väg. Jägare. Skogshuggare. Befäl? Hallå? Ja. Skogshuggare. Snickare. Skogshuggare. Befäl? Ja, ska ske. Ja. Jägare. Skogshuggare. Hallå? Jag är på väg. Jägare. Snickare. Skogshuggare. Visma, nåväl. Ja! Hallå, jägare. Skogshuggare. Befäl? Redo för älgim, redo. Hallå? Snickare. Snickare. Hallå? Ja. Ja, hallå. Jag är på väg. Skogshuggare. Ska ske. Jägare. Ja. Befäl? Ja, skogshuggare. Redo, nåväl. Ska ske. Nåväl. Befäl? Ja. Ska, ja. Jag är på jägare. Hallå? Ska ske. Jägare. Befäl? Skogjägare. Ja. Jägare. Befäl? Jägare. Ja. Ers majestät, redo.
Ja. Var ska jag sitta? Redo. Redo för eldgivning. Ja. Ers majestät. Var ska jag sitta? Redo. Redo för eldgivning. Ska ske. Ja. Var ska jag sitta? Redo. Befäl ska ske. Befäl? Ja. Jägare. Befäl? Ja. Jägare. Befäl? Jägare. Hallå? Befäl? Jag är på väg. Snickare. Ja. Hallå? Befäl? Ja. Gruvarbetare. Befäl? Gruvarbetare. Redo. Marsch! Ers majestät. Marsch! Befäl redo. Ers majestät. Ja. Ers majestät. Redo. Ers majestät. Ja. Marsch! Befäl. Ja. Redo. Marsch! Novell. Hallå. Ja. Jägare. Jägare. Ers majestät, redo, marsch! Befäl ska ske, novell! Ers majestät ska ske! Befäl? Jag är på väg. Jägare. Ja, jägare. Hallå, ska ske? Jägare. Hallå, ja, jägare. Hallå, befäl. Ja, jägare. Ers majestät. Framåt! Redo? Ja. Redo för strid. Framåt! Befäl? Ja. Red ska ske! Arkom! Isno ska ske! Redo! Han arkom! Marsch! Ja! Befäl? Marsch! Isno ska ske! Redo! Ers majestät!